Vi har första pausen av PLO-mästerskapen på Casino Cosmopol och Brannestupar är en av de som spelar. Hur känns det hittills? Ja, det går bra hittills. Lite mer än average, så det är okej. Du verkar ha haft väldigt trevligt. Du hörs mycket, pratar mycket och både med spelare vid egna bordet och spelare vid andra bord. Är det en medveten image eller blir det bara så att du har trevligt när du spelar? Det är det. Så länge man har det trevligt så kan man ju prata. Men det, så brukar jag ju spela. Jag pratar mycket, tycker om att prata och försöker tilta dem på det viset. När du spelar Omaha jämfört med Texas, vad tycker du är de största skillnaderna i ditt spel? All in. Potta bara och hoppas på att det kommer. Det är en väldigt snabb struktur. Det är en endagsturnering, det är 40 minuters perioder. Blir det så att man tar det mindre seriöst när det är, om man säger det, relativt litet inköp jämfört med internationella turneringar och snabbare strukturer, eller spelar man hårt för att vinna ändå? Man spelar nog hårt för att vinna ändå, men det är ju alltid roligt att försöka dra ut. Men det är ju som du säger, hade det varit en tvådagar så hade man spelat annorlunda än nu när det är en dagar, så då spelar man, försöker att göra stack. Turneringen på Cosmopol består av många kända svenska spelare. Hur tycker du att de står sig i motståndet jämfört med till exempel en EPT-turnering utomlands? Det är mycket svårare att spela här på Cosmopol än utomlands. Utomlands är lite lättare. De slaskar mer, som det sägs. Så det är mycket tuffare på Cosmopol än utomlands. Du har ju stor vana av klubbspel också. Är det en skillnad på att spela en turnering på en klubb jämfört med att spela en turnering på ett kasino, alltså i spelstilen? Ja, det är det. Det är för att det är lite större insatser här också på Cosmopol än vad det är på de andra klubbarna. Så det blir ju lite grann tajtare spel än vad det är på de andra klubbarna. Okej, tack så mycket och lycka till. Tack själv.